Stor mängd giftigt gruvslam. 13 years ago, I followed the traces from my hometown in Sweden and the mining company Boliden to my country of birth and the Chilean desert city of Arica. Många fall av cancer och missbildade barn. Hay niños que mueren, incluso niñas embarazadas mueren la guagua. Bueno, por cierto. The stories I was told were hard to hear. ¿Cómo le explica a todos tus hijos que su papá va a morir? So I started asking questions from old managers. Det blir jag väldigt ledsen över det här. Hade jag fattat ett annat beslut så hade jag aldrig kommit hit något material. And affected people. Y si tengo algún día guagua, no sé cómo va a salir ella tampoco. The film sparked a fire. And a team of lawyers started working with the victims. And now we've been here for a couple of days collecting evidence against the Swedish company Boliden. Det var ju lite grann den här typen av värden man hade framför sig när man startade juristlinjen och företrädde de små mot de stora. 7 years later, the Arica victims are taking Boliden to court in my hometown. Jag är advokat ombud för Boliden i det här målet. Har Boliden någon del i att människor i Arica är sjuka och har dött? Jag kan inte komma till den slutsatsen. Now, our stories have a new meaning. Är det någonting som du inte har sagt eller är det någonting som, eftersom det verkar ju så himla känsligt. Jag förstår inte riktigt vad som... Herregud, Lars, det är en rättsprocess som har startat. And so much more is at stake. Han har ju bidragit till att människor har dött och drabbats av allvarlig sjukdom. Det är inget att vara stolt över när man summerar vad man har gjort i sitt yrkesliv. Självklart inte. Who gets to write history? And what is my role? ¿Y usted qué opina? Where do I draw the line between filmmaker? ¿Y por qué le puse a mi hijo el nombre suyo? Friend and fellow human. Vi hade räknat med en annan utgång. Is justice for all? Personerna i Arica. Man måste försöka ta till sig vad den här undersökningen och vad den här prövningen faktiskt säger. Boliden vill försätta Arica victims i konkurs. Ryktet om vår död är överdrivet. Nu kör vi i hovrätten. Or is it all about the money? Jag, Lars Edman. Jag, Lars Edman, lovar och försäkrar. Por mi honor y conciencia que voy a decir toda la verdad. Och ingenting förtiga, tillägga eller förändra.